We are the others. Quite that long. 1, 2, 3, 4. 1, 2. We are the others. Det kommer nog gå bra ändå. Så, vad bra. Där är micken som vi ska sjunga i. Och då är det viktigt sen nu när vi att ni sjunger ut bara. Sjunger ut så som ni gör.